30 spänn? Bara för oss fyra? Aldrig i livet. Nej, lyssna nu. Jag vill ha alla fyra på en sån karta. Nej. Ja, ställ er i ordning här så att ni är beredda. Ja, men du först, älskling. Och så fort det blixtrar. Ut fort som fan. Ja, men vi skämmer ut då. Skitsnack. Så ja, vänta. Han är inte alla klok. Beredda. Så. In. Ut. In. Ut. In. Ut. In.